Hej och välkommen till Lena Sims. Nu är vi här vid den här Lisa Svensson, hon med sina tvillingar. Och tvillingarna är på skolan just nu. Men alldeles nyss så laddade jag ner det där nya uppdateringen. Och då tänkte jag att hon skulle få visa vad det var som kom. Ska vi se då. Vad det kan vara. Jag tittade redan på den där fusköppna spisen. Hon ser ut så här nu. Hemma, de här vanliga kläderna. Sen vad jag förstår så skulle det vara något hår. Kika här om det är någonting här. Var långt hår tror jag. Med någon snedlugg. Där var den va? Det var ju fint. Ska hon få ha det? Jag tror det va? Det var bara den. Ska se de här små flickorna då. Hon kanske kan få ha den också. Jag tror att det kom till barnen också. Nej, det finns ingenting här. Eller så är jag blind. Kan få ha det där håret nu istället. Nej. Nej, hon får ha det här istället. Får de lika då? Nej, det får de inte. Hon får ha det där håret. Men sen var det några kläder också. Vi ska se här. Såna här tröjor tror jag det var. Ja, den ja. Den var väl söt. Jag tror att jag ska lägga till den så här. Hon passar ju i blått den här lilla tjejen. Det fanns ju alla möjliga färger här. Och den där var väl härlig va? Jag tror att hennes syster ska få ha den. Och då lägger jag också till den så där. Var det den va? Ja. Det var ju så sött. Men hon själv då? Vad har hon för någonting? Ja, okej. Skulle inte finnas någonting här. Är det där någonting som kom nu eller? Men här ska det ju finnas någonting. Men det där är ju inte kallt. Gör så här. Jag gör så här, ska vi se igen då, vart hon tog vägen. Hamnar de sista av alla igen? Eller vart tog de vägen? Är det där något nytt också? Det kanske fanns, jag vet inte. Den där då? Den var ju fin i det där, med det där håret. Tycker jag. Usch, nej.
Var det där nu? Nej, det där var inte heller. Opsan. Jag skulle inte göra så, eller jag skulle göra så här. Nej. Så. Ja, det var den här. Ja, men jag tycker den där var ganska gullig. Det kan de väl få ha nu när det är vinter. Nej, det är ju sommar nu, förlåt. Förlåt, men då ska hon få ha det här. Man ser väldigt många olika färger. Den där var ganska fin. Jag tycker om när det är grönt och rött, röd och orange tillsammans så där. Nej, men det var nog det som kom. Sen kom det väl någonting till killarna också, men jag har ju inga killar här just nu, så. Så då är vi nöjda så där. Nu tänkte jag se när barnen kommer från skolan att ska de få gå med i scouterna, och sen när det är på lördagen så ska de dit få och samla såna här märken. Jag vill se, hade jag någon? Nej, de får ju det sen, såna här tavlor då. Och, vad heter det? Lägga sina märken på. Dizzy! Nu kan vi få laga lite mat tills de kommer. Makaroner. Barn gillar ju makaroner. Och men visst vart hon fin i det där håret. Jaha, jo, det skulle komma några nya helgrätter också. Jag tror inte att hon har någon... Hon har nog inte den så hög matlagningsnivån. Jo, men titta där, vintertårta. Ja, men den måste hon få laga sen. Inte bland blommorna. Titta, har hon lagt ett glas där också? Hon kan få byta kläder sen till de där nya. Ja, just det, vi gjorde det på en gång. Jag var väldigt... Jag gillar det här. Och så följde glasögonen med, verkar det som. Men gud vad fin, titta. Åh, det ser ut som att vad heter de här för små grejerna som finns inuti? Ja, nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Som man tar ut då. De är ju mörkröda. Åh, härligt. De kan få stoppa in det där, för att då vill de säkert äta utav den här tårtan när de kommer från skolan. Med små glinen. Och så kan de få dansa under tiden. Kul att dansa så där fort, va? Ska Sara bjuda över klasskompisen Norman? Ja, det var det då. De båda här. Kan de inte gå in själva?
vilka fula paraplyer de har förresten. Jag måste se till att de tar nya sen. Och där är han. Kan väl hon få bjuda in honom. Så. Och så ska hon få kalla till bords här. Så han behövde bada. Och vart ska hon ta vägen nu då? Kan hon inte ta... Och vilken tid det tar med allting nu. Kan vi ha lite helgmusik då? Finns det det här? Kan ta vinterlov då. Det var inga julsånger i alla fall. Ska hon gå hit och äta själv? Kan inte hon sitta här med sina barn? Eller här? Det var väl ett mysigt välkomnande när hon fick komma hem och äta tårta. Då kan hon få skölda den där tårtan. Så kan hon få delta i fritidsaktiviteter. Scouterna! Hallå lilla krabat, har du vad som krävs för att bli en scout? Plocka fram kompassen och anmäl dig idag. Som skötsam scout får du göra roliga aktiviteter med din grupp, trupp. Och lära dig vad som krävs för att bli en rakryggad medborgare. Oj, oj, oj. Och det är på lördag, både lördag och söndag mellan 2 och 4. Och då tror jag att hon fick någonting i sin här scoutminnestavla. Jag vet inte vad jag ska lägga dem riktigt bara. Eller ställa dem rättare sagt. Finns det någon plats här uppe kanske? Jag får ställa den här utomhus. Jag får fixa det här sen. Men då ska hon också få gå med i scouterna. Vart tog den där grabben väg? Jaha, han sitter när han håller på att dansa där. Scouterna, samma grej här då. Då fick hon också en sån här tavla. En egen. Jag ställer dem här uppe någonstans. Och jag fixar dem sen då. Så. Men nu behöver hon faktiskt göra läxan. Va? Någon sa att det är okej att detta är jord. Men någon annan sa att man kan dö av att äta jord. Är det okej att äta jord? Nej, det är väldigt onyttigt att äta jord. Då ska hon få göra läxan. Hon också.
Jag vill bli en ninja när jag blir stor. Vad måste du göra, jag göra nu för att förbereda mig så att jag kan bli en ninja senare? Börja öva på att gömma dig. Okej då. Jag tyckte det var ett ganska vettigt förslag. Men nu då ska de verkligen vara ute och göra läxorna Nej, jag tror hon måste vara hemma med barnen nu. Nej, hon åkte. Ja, men det är ju jag som knäppte fel. Aja. Så kan det gå. Då får hon väl åka då. En talangtävling. Titta, här är ju den här Thorn Bailey. Hon kan väl få be om en selfie. Är det där också någon kändis? Narabu, Upla Pinkubu. Där är ju hennes kompis. Hon som, de har barn som leker tillsammans. Hon har 3 barn, den här kvinnan. Simmen. Nej, men vad var hon så? Typiskt tjejer, alla går på toa samtidigt. Det är där man skvallrar och håller på. Whip some meatballs. Jaha. Konstigt nog så brukar de vilja jämföra. Så att det är nästan aldrig lönt att be om en autograf det första man gör. Kan be om en selfie då. Det ser farligt ut alltså. Han hoppar jämfota. Är inte det lite kul? Är det där någon kändis också? Nej, det är bara någon. Woohoo! Gargadon and Blippa! Hey, we're Subanchi B! Flamushi! Foo! Flamush! Foo! Han har visst inget bra rykte. Så att han är lite dum. Sporgly Gubbana! Han är inte så trevlig. Han är inte så fast. Jabbahorn, Nibswebi Tiru. Se nu. Ma, en selfie, en autograf. Det är väl Marsa. Nej, då kan hon få ta och beställa en drink. Nej. Beställa en drink, en favoritdrink. Zarf Samzo, Quing, Apenu Smishy, Brugi. Här är hennes kompis, titta på den här. Här är den här. Handoli Usenet, Smishy Yufana. Här är Penny Pissas, ja. Pandale, Linzane Nurse. Sen redan i. Och där sitter en till kändis. Ryttan i tjo. Wessa Boo Moochie Peachy Mevo Laba Sigluna Piyun. Vad är det för drink du gillar? Skiftnyckel, ja. Rubina Pala Chaba Lord Prosh Grenea Viva Desu. Steven introducerar. Eller vad det heter. Bombzoid Dimpish. Fråga vad hon jobbar med. Befite Shemagra. Grinoi Foibi. Bobanef. Mm. Mm-hmm. Ooh, Kidepte.
Seffies. Aha, nu så kändis, nämen. Goinji, Derba Treyuls. Och han... Crazo! Han, vad heter det? Ska spela fiol och det låter så himla falskt. Men han är riktigt duktig på... Jensen, Karu! Libetow! Jibs, Swaggy! Vadisha! Go, Jeru! Jaha, har hon druckit färdigt. Jag tycker hon ska få gå hem till barnen. Vad är klockan? Det ska hon få göra. Emma har koll på barnen. Se om de har gjort läxan färdigt. Titta, här fick hon en fin autograf utav Don Bailey. Kul! Jag tar det ju lite tid innan man kommer till slutet här, så vi kör på lite. Ibland kan jag sakna det där när man kunde trycka på fyran och då gjorde de snabbt det de skulle och sen återgick det till normalläge eller normalfart igen när de var färdiga. Så. Ska vi kolla barnen om de har gjort läxorna. Sitter de fortfarande och gör läxor? Vilken ser det där nu då, tror jag. Precis börjat. Ja, det är ändå ett elände. Man ska inte lämna barnen utan tillsyn, för då gör de inga läxor och ingenting. De bara leker. Men då ska de få göra sina läxor nu i alla fall. Fast det är fredag kväll. Hon sover, vill sova, ja. Okej. Ja, det är ju fredag bara, så det går väl bra. Hon ska göra läxan här. Nähe. Då ska hon få gå upp och sova i sin egen säng. Jag vet inte om jag bytte dem här på något vis, för att det var nog hon som... Den här Hanna som skulle sova där inne. Nej, det här var rätt. Så... Så nu får de sova. Just det, där är hennes, den här fotografen. Jag vet inte vad jag ska sätta den. Jag måste ha den på en vägg, tänkte jag. Där. Den var väl fin. Men nu behöver hon gå på toa här. Var är min toalett? Här. Hur då? Det gick fort. Och sen ska hon få ringa och få den här värderad. Jag vill se hur mycket den är värd. Ibland kan de vara värd 400, ibland 600. Det beror lite på. Vi ser. Kim Store! Is it from? Yeah, it's a verb! Seen Bozy? Shanice go! Lunkas! You canna! No melody! Ja, 300. Ja, men det är bättre än ingenting. Absolut. Har hon någon frukost åt barnen då? Ja, det finns
Vad ska hon ta själv då? Ta en portion utav den där. Va? Är han kvar? Lilla pluttisen. Att han inte gick hem någon gång. Klockan är ju 4 på natten. Det är väl den här... hennes barn. Hon som bor i huset här intill. Inte i det huset utan det här. Det är ett grönt hus egentligen, men det syns inte så väl i mörker. Ja, hej nu då. Ah, nopsa! Så, boy! Jag ska prata om grannarna. Branka Flanobo. Zobrinta. Lavar. Onga. Hina. Varik Poshima. Oh, Gibbs. Lite kaffe. Oh, Tinkwell. Oh. Han är ju så söt, den här lilla pojken också. Oh. Kan få förgylla dagen. Vart tog hon vägen nu då? Jaha. Och de här små pluttisarna, de sover. Oh, please, Snoba. Ja, nu kan hon komma ner och ta frukost. Oh, mm-hmm. Hon lyckas så. Yes. Cora. Huh. Weevo. Vapen. Bra boy. Kan vi sätta på lite barnmusik? Den barnkanalen. Och nu ska han gå hem då. Okay. Hon kan få sitta här. Jag var irriterad med på att de inte diskar här. Varken i diskmaskinen. Är det de här hyllorna som hindrar det? Niba! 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 Det är nog de, men jag tycker om de där hyllorna. Jag vill ha kvar mina hyllor. Jag vill inte ta bort dem. Tiba! Och läxboken på golvet. Vem ser det då? Hennes förstås. Stefa, yo, Jarba! Jaha, han tog frukost han också ändå. Han skulle gå. Mm-hmm. Normalt kaffe. Kemus. Ula. Bentrip. Zigafe. Arogaba. Jaha, och nu lämnar jag maten där. Det var det värsta. Så kan väl hon få plocka in den igen. Han rörde den knappt. Ska vi se. Ska jag ta bort den där hyllan så får vi se om hon diskar här i. Här i köket. Var ska jag ställa den då? Jag skulle kunna ha den någon annanstans. Här. Så. Har jag två hyllor där. Är det blommor som, eller blad som kommer in här från trädet här? Så, nu är det bra. Okej. Okay. Vi ser om hon går till diskmaskinen nu då. Ja. På bekostnad av att jag förlorade hyllan. Nej, hon går dit. Ja.
till här. Stress imorgon. Jag tänkte att ni skulle få se hur hon ser ut när hon tar på sig scoutkläderna. Undrar om hon har dem redan. Nej. Hon kanske får dem först då när hon har inga poäng här när hon går dit, menar jag. Donera till välgörenhet via brevlådan eller datorn. Men det kan man ju få göra. Via brevlådan då, säger vi den här gången. Nej, kan inte det. Kan hon göra det via den här då? Kan få köpa presenter i alla fall. Sån liten. Och Ankis. Charlotta gris. Charlottas gris. Jag tänkte på den här Greta gris som mitt barnbarn älskar alltså. Glad om du kör. Kan man göra lite nytta här. Städa undan där för att se om hon får någon poäng för det. Ska vi se märkesutveckling då. De går alltid till den här, till det här badrummet. De kommer den vägen. Nu ska vi se då. Ja, där. Städa och laga saker. Hitta grodor och fånga fisk. Man kan väl få koncentrera sig på de här två första nu i början. Konsthantverk. Jag kan inte prata. Hade vi ett staffli någonstans här? Nej, men det kan de inte använda. De måste ha det där barngrejset. Och har de någon sån? Det har de inte. Då måste jag köpa det åt dem. Jag kan ha den någonstans då. Börjar bli lite trångt i det här huset alltså. Tar vi aktiviteter här. För barn. Här är det va. Nej, jag måste nog titta på barn här. Så. För här ska det ju finnas. Jag tror man får ha den här, eller ska de ha den? Ta den här som är lite finare. Ja, de skulle ha den på bottenvåningen, sa jag ju. Så. Kan vi se. Lite helgdags pyssel kan vi göra. Blommor. Åh, de är så söta de här små barnen. Vad ska hon göra då? Hon bara leker där borta. Kanske behöver gå på toa. Inte så tillgänglig den här toaletten. Frida! Cora,
Vi ser vad hon ritar för någonting här. Synd att det är så lång tid kvar till de ska gå till den här scout. Jag vet inte vad vi ska hitta på under tiden här så att tiden ska gå lite fortare. Var hon färdig här eller? Snart. Hennes telefon ringer. Äta frukost på dykande pelikanen. Men det kanske de kan göra fast nu gick det över redan. Är det här... Nej, vilka familjer kan de få göra? Dojum! Dabbastej! Hur varmt är det? Väldigt varmt. De skulle kunna bada lite. Eller hur? Sen kanske hon kan be kompisen att komma över. Honom då, killen. Yonoshima. Men hon har sommarkläderna på sig. Vad är det här då? Är det sommarkläder eller vad är det? Badkläder? Weevil. Ja. Ska vi se om han kommer då, killen. Ja, kommer han. Han kommer in själv. Det var väl trevligt. Hemlig scouthälsning, vad kul. Kan nog prata om skolan lite. Bloma, Bila, Yula. Prata här. Yoba, Fuba. Kan de göra den där hälsningen nu då? Ha, de står inne där. Fushigne, Warba. Nimna? Ah, foolish. Hemlig scouthälsning nu då. Ja, här. Kul. De kan få leka lite. Och hon slappar. Gud, vad skönt. Sådär skulle jag vilja göra också. Slappa. Eller förresten, ska de gunga? Gunga med honom. Det kan hon få göra. Nej, men du, det är varmt. Du måste ändra här. Eller hon kan få göra kallare. Så. Och vad behöver hon göra på för sitt jobb då? Just det var det här som jag inte hade fixat den. Ja. Men de kan i alla fall gunga tillsammans. Kul. Nu är det bara en timme kvar tills de ska till scouterna. Och här är den här buggen fortfarande, att de är inuti varandra, de här. Men de kan ju åka där ändå. Undrar vad jag ska göra åt det. Ingen aning. Nu ska vi se när de går till scouterna.
snart. Hon ska på toa först. Nämen! Hallå där, stopp! Hon ska... Föräldraskap. Förmana att sluta. Lugnt. Med att inte stöka. Kan hon inte sluta titta på TV eller? Hon hinner nog säga till innan. Och hon stampar med foten och blir arg. Ja, vad gulligt. Titta, nu går de. Åh, jösses, vad söta de är. Och hon är sur då. Och hon är också sur. Hon är väl kissnödig fortfarande. Det finns väl toaletter i skatterna. Titta. Det är kul. Så ser de ut när de går. Så där, då har ni sett det. Då tror jag att jag tackar för mig och så hoppas vi att vi ses snart igen. Ha det bra. Hej då.